Dribblar. Kommer runt också. Born här på läge för Athletic som gör mål. Oj, vilket anfall det blev till slut. När Othman El Kabir får tag i den här fina passningen som det är. Tar ju bort sin motståndare där ute. Och så trycker han ju upp den rätt upp i krysset. Springer på för Astvall här som har en bra fart i fötterna här. Kan lura sin spelare också. Det är straffdömt kanske eventuellt. Jajamän. Wicks. Ja, så sätter han in den. Väl placerat. Mycket fin straff. Och det är kvitterat då, Daniel Sundgren. Järnberg får bollen här. Ja, där sitter vi ner och så står man bara rakt in och så tjong. Ingen är beredd. Astvall kommer helt omarkerad där bakom. Järnberg då har att springa på för en frigående Haidar som sätter dit 3-1 också. Och så kommer kontringen för Degerfors istället. Govend Haidar och det är hans första mål i Superettan. Karlstad pojken. Govend Haidar.